så ringer klockorna in till gudstjänst i Heliga Trefaldighetskyrka här i Gävle, där vi ska fira tredje söndagen i fastan. Idag beds förbönen i form av den sjungna litanian, som är en tradition att göra under fastan. Ta så fram en psalmbok och tänd ett ljus och fira gudstjänst tillsammans med oss. Välkommen. Jordens och rymdernas Gud, livets och kärlekens Gud, var med oss när vi ber. Var med oss där vi lever och verkar. Amen. Här kommer dagens bibeltext. Första Samuelsboken 17, 40-50. David tog sin käpp, valde ut 5 släta stenar i bäcken och stoppade dem i sin hedeväska, sin ränsel. Med slungan i handen gick han emot filistén. Filistén kom allt närmare med sköldbäraren framför sig. När filistén fick syn på David fnös han för fullt mot honom. Det var ju bara en ung pojke, ljushylt och vacker. Tror du att jag är en hund eftersom du kommer emot mig med käppar? Frågade han. Så nedkallade filisten sina gudars förbannelse över David. Kom hit, ropade han, så skall jag ge din kropp åt himmelens fåglar och markens djur.
David svarade, du kommer emot mig med svärd och spjut och sabel. Jag går emot dig i Herren Sebaots namn, han som är Israels härskars Gud och som du har smädat. Idag ska Herren utlämna dig åt mig. Jag ska fälla dig till marken och hugga huvudet av dig. Idag ska jag ge ditt lik och de filistiska soldaternas lik åt himmelens fåglar och markens vilda djur. Så ska hela världen förstå att Israel har en Gud, och alla här ska inse att det är inte med svärd och spjut som Herren ger seger. Han råder över kriget och han har gett er vårt våld. När nu filistén fortsatte framåt och kom allt närmare sprang David med snabba steg framåt mot Herren för att möta honom. Han stack handen i väskan och tog upp en sten, sköt iväg den med slungan och träffade filistén så att stenen trängde in i pannan och han föll framstupa på marken. Så besegrade David filistén med slunga och sten. Han dräpte filistén utan svärd. Många av oss har säkert befunnit oss i en återvändsgränd. Eller liksom vid en klippavsats. Jag har varit med om det här bokstavligen. Jag tänker på den här gången när min pappa tog ratten och så körde vi upp mot en jättebrant backe och där uppe på krönet tog vägen slut. Jag tror att ni känner igen det här. Också i era hjärtan. Att vara den som under hot tvingas att slunga ondskan tillbaka. Precis som David gör när han står framför filistén Goliat som är 3 meter hög. Och Goliat, han liksom rycker fram mot lilla David som hans bröder inte tycker egentligen är någon särskild person i deras kontext. Goliat och David möts i en återvändsgränd där ondskan, maktspelet mellan männen råder. Det israelitiska folkets ledare och filisternas ledare. Men likväl en återvändsgränd. För om vi inte låter ondskan bryta ner oss och vår medkänsla, vad händer då? Jo, då möts vi i maktlöshet. Och vem kan göra något i maktlöshet? Är inte det passivitet, kanske du tänker? Ja, så skulle man kunna tänka. Men jag tänker att där får Gud vara med. Jag tänker på en berättelse som jag hämtar ur vår tid. Det var en ung kvinna, alldeles för ung, för att vara ute själv med en äldre man. Hon gick in i ett naturreservat tillsammans med den här mannen som var en före detta legosoldat ifrån Vietnamkriget. Där är de. Ljuset silar knappt ner mellan grenarna, det är alldeles mörkt. De har kommit så långt in i naturreservatet att de är själva. Och hon har sett, hon vet att han har en revolver. Hon har till och med burit den i sin handväska. Så idiotiskt, kanske du tänker. Så vänder han sig om och tittar på henne. Och så säger han, är inte du rädd för mig? Då ropar hon ifrån sitt inre, i sin maktlöshet till Gud. Precis som Jesus gör på korset. Min Gud, varför har du övergivit mig? Nej, Gud överger ingen. Just där, när hon ropar i sitt inre. Min Gud,
så rör hennes hand upp mot hans ansikte och smeker hans kind. Och orden kommer, varifrån det vet hon inte. Hon säger, varför skulle jag vara rädd för dig? Hans axlar faller ner. Hans andning blir lugnare. Och så säger han, vi går tillbaka nu. Där, i maktlösheten, möter de våra Gud. Och jag tänker att det är det som händer på korset. Att Jesus visar på världens maktlöshet i mötet med Gud. Men också hur Gud lyfter in oss i sin kärlek. Som är den där pusselbiten av evighet som vi behöver för att förstå livet. Och ondskan. Kampen mot ondskan. För Gud liksom drar i handbromsen där uppe på backkrönet vid stupet. Och Jesus Kristus synliggör ondskan i världen. Vi kan välja att se den tillsammans och med hjälp av Gud. Och då finns det en annan utväg. Där inte ondska behöver förgöra ondska med vapen. Vi kan komma vapenlösa tillsammans med Gud. Så låt oss vara ljusets barn och världens salt i vår maktlöshet tillsammans med Gud. Låt oss be. Vi ber för Gävle församling. Vi ber för alla oss som många gånger har känt oss maktlösa. Vi ber för att du genom din son Jesus Kristus Gud har öppnat vägen till ett liv som aldrig dör. Hjälp oss att våga leva i det ljuset. Hjälp oss att finna den där annorlunda vägen när vi kämpar mot ondskan. Amen. Vi sjunger tillsammans psalm 442.
Du vederkvicka
hostar bedrövade hjärtan. Hör den bön som vi vår nöd bär fram, och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi alla frälsta från allt ont i din församling alltid tacka dig och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Vi ber Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Nu sjunger vi psalm 443. Vi ber om Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.